I alla år har vi känt det på oss. Vi har känt att något inte riktigt är som det ska. Vad är det de egentligen döljer? Vad ljuger våra föräldrar om egentligen? Det ska vi ta reda på nu. Hej allihopa och varmt välkomna ska ni vara till en ny video. Alltså det här är så himla sjukt för det här är min första video som heltid youtuber. Alltså hur länge har jag inte väntat på det här? Så himla sjukt. Vi har så mycket att prata om idag så att vi tar och rullar igång. Jag har alltså flyttat och det märker ni kanske ser att det är en ny bakgrund. Jag bodde ju 2 år i Göteborg för att jag pluggade skådespeleri. Men nu har jag flyttat till mamma och pappas gård och den här gården är liksom, den är helt perfekt. Den ligger liksom i skogen men ändå nära stan och ganska nära till Stockholm ändå, så att det älskas. Och jag tänkte att ni skulle få se lite klipp på hur det ser ut på gården. Så här kommer jag och Marcus bo i 2 månader. Sen kommer vi såklart åka runt och jobba lite grann i närheten också. Åka och filma lite collabs och så. Ja hörni, nu ska vi prata om 10 saker som föräldrar ljuger om. För förra veckan gjorde jag ju 10 saker tonåringar ljuger om. Så jag tänkte att det här var en bra uppföljning. Och ni kommer att få se mina riktiga föräldrar i den här videon. Så det är lite kul. Även Edith är en liten kort sketch. Punkt nummer 1, att de ljuger om är ju såklart att de inte äter godis. Vad tuggar du på? Ingenting just. Jaha. Men vad har du i munnen då? Nej, det är en vågrubba. Den smakar. Nej. Ja men såklart, det där är väl en riktig jäkla klassiker alltså. Sen vill jag tacka så jättemycket till alla som skrev jättebra tips inför den här videon på min Instagram. Så gå in och följ mig på Instagram så kan du vara med och påverka lite grann innehållet på kanalen och typerna och lite såna här 10 saker och lite sånt. Så gå in och ha lite koll på Instagram. Nästa punkt som jag tänker på som också är väldigt vanlig, det är det här med att föräldrarna säger att de inte har ätit upp barnets godis. Pappa, var är mitt godis? Lägger du om basen den? Ja, vart är den då? Ja, det är väl det ska för dig någonstans. Jag hittar den! Den är bra. Ja men du, det är nog mamma det där. Ja men tjena, hur många gånger har inte det hänt liksom? Alltså det är helt sjukt, för jag minns så många gånger när jag var liten och pappa hade ätit upp allt mitt godis. Alltså det är helt sjukt. Förresten, är ni lite taggade på videos lite fler gånger i veckan nu? Jag har ju släppt varje onsdag, men jag funderar ju på att byta från och med nästa vecka nu då. Och köra måndagar och torsdagar 15.00. Är det bra? Fortsätt kommentera nedanför så jag vet. Och sen, ni har väl slagit på notiserna och så att ni får liksom nu när jag lägger upp nya videos. För jag kanske lägger upp någon fredag också, man vet inte. Så ha lite extra koll. Punkt nummer 3 som föräldrar ljuger om är ju såklart vad de egentligen pratade om. Ja, vi måste ju prata lite allvar om det här. Ja, jag går inte i det här. Nej, det är ju illa och vi måste ju ta tag i situationen. Och vi får ju börja avveckla lite grann på grund av ekonomin. Och vi måste ju börja då med någon häst. Och... ja, får bli Jämtas hästen. Ja, vi får börja sälja Johannas häst. Mm. Det får bli så. Ja, säkert. Vad pratar ni om? Nej. Nej, men vi pratar inte om någonting. Inget speciellt alls. Men ni sa någonting om min häst? Nej. Pratar om hästar? Vi har inte pratat om din häst. Vi pratar om hästar liksom. Men ni sa att ni skulle sälja min häst. Nej, så har vi inte sagt lilla gumman. Ta det lugnt du. Det är lugnt. Prata pappa och jag lite om allvarliga saker här bara. Ja, men en grej
grej som jag har märkt så himla sjukt tydligt, det är liksom när man börjar prata i en mer så här allvarlig ton, så märker man hur barnen och tonåringarna börjar liksom komma in i samtalet och så här tjuvlyssna. Det är någonting som de vet att någonting är på gång. Det är så sjukt det där. Punkt nummer 4, att de inte bråkar fast de verkligen gör det. Och det rastar väl mamma? Det är väl visst gjort. Nej. Det gjorde jag innan jag åkte. Det har du inte gjort. Det gjorde jag innan jag åkte, säger jag väl. Va? Jag gjorde det innan jag åkte, sen om inte du har rastat om när du inte har varit där. Bråkar ni? När jag var hemma så. Nej, vadå? Nej. Pratar lite om hundarna bara. Vi pratar lite om hundarna bara, de måste gå ut på toaletten vet du, och bajsa och kissa lite, hundarna. Jo men det lät som att ni bråkade. Nej, diskutera. Vi var lite glada så här liksom. Diskutera att, fina hundar vi har liksom här och vi måste rasta dem och leka med dem lite, hundarna. Aha. Okej. Och det här lägger du av med. Du lägger ner. Bara... Lägg ner bara. Lägg ner. Det gäller att rasta dem. Ja, det där är väl en klassiker. Men man vill väl inte liksom skrämma upp barnen liksom. För det är ju inte alltid så himla lätt liksom att få ihop livet. Och så blir det ju att man bråkar och tjafsar. Det gör man ju. Och så vill man liksom inte att barnen ska tycka att det känns obehagligt eller jobbigt liksom. Jag har en liten dagens fråga till er. Det är att jag funderar på, ni ser ju det här på onsdag. Jag funderar på om jag till fredag skulle göra en video där ni får träffa alla djuren på gården. För jag tänker det är ju så himla fint här uppe och det är så mycket djur. Det kanske är kul att få liksom en liten house tour och en liksom hälsning från alla djuren typ. Kommentera nedanför om ni vill ha en sån video. I sådana fall tänker jag att jag filmar alla djur och gården och sen så släpper den fredag 14.00. Punkt nummer 5, att de säger att de ska gå och lägga sig. Kanske det här känns snuskigt. Varför tänker jag att allting är så snuskigt jämt? Men jag vill också kolla film! Ja, men vi är på väg till sängs nu vet du. Ja, men du då? Ja, men jag kan jaga. Kan jaga nu, ser jag. Ja, men såklart. Det måste ju finnas lite fördelar med att vara förälder ju. Punkt nummer 6 då, den är ju jäkligt sjuk, men det är det här när barnet frågar hur långt är det kvar? Då är det väldigt sällan som föräldrarna faktiskt säger ärligt hur långt det är kvar. Men hallå, hur långt är det kvar? Ja, jag är framme snart. Men när är vi framme då? Ja, framme snart gumman. När kommer vi komma fram då? Någon mil där bara, sen är vi där, gå fort vet du. Men alltså snälla, finns det något mer klassiskt än det här alltså? Nu kändes det som att det skulle bli lite så här klassisk musik. Varför är det så klassiskt? Men sen så tycker jag att det är väldigt klassiskt att barnen alltid frågar hur långt är det kvar? Hur långt är det kvar? Hur långt är det kvar? Men tycker ni om att åka bil eller tycker ni att det är jobbigt? Släng en kommentar nedanför. Det är ganska kul att läsa de här kommentarerna så får man se hur många som faktiskt uppskattar att åka bil och hur många som hatar det. En annan väldigt rolig grej är att Melissa Frölich och Sanna Ottosson kom hit i veckan och vi ska spela in en video där jag lär dem rida islandshäst och de ska faktiskt få tävla i islandshäst. Min syrra och mamma ska döma, så det här blir spännande. Nu när vi ändå har pratat om bil, punkt nummer 7, att de blir bländade i bilen. Nej men gud Julia, och jag blir jättebländad, du får inte göra sådär, gud. Du måste sänka ljusstyrkan på telefonen också, mamma blir rätt distraherad av det, det är inte bra alls. Vi kanske ska köpa rullgardiner till bilen också så det blir riktigt mörkt här. Åh Julia, det var tur att vi stod stilla. Det här kunde ha gått riktigt, riktigt illa. Vi kunde ha dött allihopa. Tänk på mamma. Alltså jag såg ingenting. Det blev helt svart. Det var jätteläskigt. Jag blev är det okej? Ja, jag blev helt bländad bara. Jag blev så... Åh fy. Ja hörni, det här har jag ju pratat om förut, men det är värt att tas igen. Men en liten shoutout till bästa Majester Nordström och Julia Nordström. Har ni inte sett den här videon så kommer jag länka den här nedanför så får ni se en hel video med dem som jag gjorde för några månader sedan. Men jag tänker ju att det där är väldigt överdrivet. Jag är ju 26 liksom. Men det kanske inte är överdrivet när vi själv är liksom 50 plus. Så kanske vi sitter där och också blir liksom bländade över här med lampan. Så jag vet inte, vi skrattar nu men vi får se sen alltså. Punkt nummer 8, att de såklart inte har snokat i ens rum. Nej.
gumman. Hej. Har du någon snokat mitt rum? Va? Nej. Är du säker? Ja. Vart är mina... Vadå för någonting? Barnet. Jo, men alltså vissa föräldrar snokar verkligen och de kan inte vara diskreta heller. Punkt nummer 9. De ljuger om att teckningarna man gjorde var så himla fina. Mamma! Jag har gjort en jättefin teckning till dig! Mm. Ja. Mm. Tack! Ja, jättefin. Vad gullig det, gumman. Tack snälla. Gud vad det var många som skrev den här punkten. Ja, jag har inte så mycket kommentarer om det. Jag kan säga att jag är inte en jäkel på att rita. Det kan vi konstatera alltså. Punkt nummer 10, sista punkten. Men vi ska prata om att de ljuger om att maten är klar. Hörrni, maten är klar! Maten är inte klar. Jo, men jag tänkte att ni ska hjälpa till att duka lite. Men åh! Det där är en liten luring, det vet ni. Ja, men här måste jag faktiskt få ta föräldrarnas parti. För jag menar så här, era föräldrar, de har liksom planerat den här maten. De har skrivit inköpningslista, de har åkt och handlat, de har bärt kassarna. De har ställt sig och lagat maten. Och liksom det minsta man kan göra är väl att man hjälper till att duka. Alltså så svårt är inte det. Ja hörni, det här var sista punkten och det är sjukt för jag har så många fler punkter. Men den här videon kommer bli så himla lång annars. Så jag vet inte, vill ni ha en del 2, släng i kommentaren nedanför. Tack till mina föräldrar som var med och skådespelade. Det är jättekul att få visa upp dem lite här på kanalen. Och tack till Edith som var med på en liten kortis också. Ja hörni, jag bad er kommentera massa grejer idag. Jag vet knappt om jag kommer ihåg det själv. Men bland annat måndagar och torsdagar 15.00 är det en bra tid. Skriv här nedanför. Och om ni vill ha den här djurvideon där ni får träffa gårdens alla djur kanske på fredag 14.00, så skriv en kommentar så blir det super. Edith vill så himla gärna vara med och säga hej. Nej, jag vill bara säga hej. Hej. Ja, nu ska vi vara med på outro. Kan du göra? Tja då. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi ses snart igen. Ha det bäst nu då. Tja då. Tonåringar, nej, ska vi inte göra. Det är inte jag lätt alltså. Nej, fan. Det kan vara mamma det där. Vad häftigt. Det är inte bra. Titta inte på mig. Det är inte bra, du får inte vara med. Alltså, du var då snoka. Har du det? Det är så här, ja, det blir bra.